Hallå allesammans och välkomna till en ny video på Fotbollssnack. Idag har vi en väldigt spännande intervju med Hank Danevid där vi pratar om ungdomsfotboll generellt i Sverige men även lite närmare på hans roll i det hela och vad han håller på med på vardagen. Så jag tänker att vi kör igång direkt. Vem är du, Hank, då kanske? Ja, men precis. Ja, men Hank Danevid heter jag. 32-åring skåning som bosatt i Stockholm sen några år tillbaks. Och nu senast så har jag varit verksam som tränare i Brommapojkarna. Och innan det har jag varit i AIK ungdomsfotboll. Och innan jag då flyttade upp här till Stockholm så var det ju, det var främst nere i Landskrona Boys som jag var aktiv som tränare. Sen innan dess har man ju jobbat på lite andra ställen, bland annat i USA. Även i min breddklubb Bikens IK. På seniorsida där, så att det är väl min tränarbakgrund. Du pratade om tränare, hur kom du in på tränarlinjen? Började som spelare eller kom det senare? Nej, men alltså som så många andra barn och ungdomar så vill man ju bli proffsa och följer den drömmen så långt man kan. Och i mitt fall så, ja, klart jag också försökte det. Jag försökte också bli proffs. Jag testade vingarna lite i två ungdomsakademier och Ängelholms FF. En klubb jag bland annat har varit tränare i också. Men också Högerborgs BK. Det var väl de två som var snäppet under Helsingborgs IF i det området där jag växte upp. Men ja, jag märkte ganska snabbt att det här är nog inte min framtid, utan vill jag vara kvar inom fotbollsvärlden så är det nog som något annat, va. Men vad håller du på med idag då? Nej, men som sagt, jag har slutat här nyligen i Brommapojkarna. En klubb som jag trivdes jättebra med. Men kände väl här nu att jag ville prova att göra någonting lite annorlunda. Och det står med min bakgrund som tränare både här i Sverige men också i USA och lite uppdrag jag har haft genom åren via mina olika klubbar både här i Sverige då och i USA bland annat. Så startade jag upp det här Footballers Stockholm. Och i grund och botten är det ett konsultföretag. Och vi inriktar oss framförallt, eller jag ska säga, för det är bara jag som är vd och driver företaget. Men inriktningen är att hjälpa tränare helt enkelt som kanske inte har arvoderade tränare eller utbildningar och stötta dem helt enkelt, höja deras verksamhet. Det är många idag som kanske hyr in en tränare och han eller hon är där en träning och det är full action, det ser jättebra ut, barnen har jättekul och sen så lämnar den personen och sen nästa träning då är det precis som vanligt igen. Och det är väl här jag någonstans kommer in och vill liksom säkerställa en garanterad en nivå som är hög helt enkelt. Så skulle man kunna beskriva. Lite specifikt, vad skulle kunna vara några exempel på vad du går in och gör då? Ja, nej, men så här är det ju att det finns många jättebra utbildningar via förbundet. Både Svenska fotbollsförbundet och ens lokala förbund. I ditt fall blir det Skånes fotbollsförbund. Som har utbildningar. Och jag tänker absolut inte kritisera dem för jag tycker de är toppenbara. Men jag tror att det här är ett bra komplement. Jag tror att att söka sig till mig eller anlita mig, då är det ju någonstans utifrån tränarens hemmiljö. Att jag kommer dit och ger både feedback på hur man är i sitt tränar- och ledarskap. Jag kan hjälpa till med träningar i form av träningsplanering och träningsinnehåll. Jag kan hjälpa till med IUPS, alltså individuella utvecklingsplaner, både för tränarna själva men också för deras spelare. Och där skiljer jag mig egentligen från de andra. Att jag är alltid skräddarsydd i mitt uppdrag utifrån personen jag jobbar med. Så att det är ingenting som inte är applicerbart där och då. Är du något lite nytt eller har du byggt vidare på vad andra gör? Eller vad, alltså, är det som får Footballers Stockholm att stå ut från mängden?
Ja, alltså det finns jättemånga bra företag där ute, inget snack om det. De flesta som jag känner till och så, det är ju folk som jobbar mer individuellt med en enskild spelare eller två, tre spelare, en mindre grupp helt enkelt. Och de gör det jättebra. Vi erbjuder också det inom mitt företag, men det är inte det som är liksom huvudsyftet med företaget, utan det är en gång att hjälpa ett lag, hjälpa en tränare specifikt att driva sin verksamhet vidare och höja den nivån. Andra modeller på det jag har gjort tidigare, som jag sa, jag har ju jobbat inom liknande uppdrag via mina klubbar. Men då är det ju någonstans att man står där som en representant för den klubben. Och då är det ju deras värderingar till stor del som man driver, och deras syn på fotboll. Här blir det lite mer att, så som jag utbildad och upplärd i alla fall, så är det inte så att allting är rätt eller fel i fotbollen. Däremot så finns det saker som kanske är mer rätt och mindre rätt. Och mina frågeställningar som jag ställer till de här tränarna som jag nu har skrivit avtal med, det är lite mer utifrån dem än en gång. Okej, varför gör du så? Varför var det bra? Är någonting du kan göra bättre? Medan hade man kommit dit som representant för någon annan, ja, då kanske det hade blivit lite mer att det är fel utifrån våra värderingar, eller det är fel utifrån vår spelarutbildningsplan. Så det blir lite friare, lite mindre låst och kan göra lite mer. Ja, men lite mer personligt helt enkelt. Mm. Alltså än en gång, det är ju från tränarens hemmiljö och perspektiv. Och det är därifrån vi alltid ska utgå. Och än en gång, kollar man de här utbildningarna som man går runt om i landet, så än en gång, de är jättebra. Men allting kanske inte är applicerbart där och då i din miljö. För att du kanske inte är på en nivå där man behöver jobba med periodisering. Du kanske inte är på en nivå där ni kan ha matchanalys, för ni har inte de ekonomiska resurserna till exempel. Och då väljer jag kanske inte att fokusera på det heller. Utan hur ser det ut just nu i Bjärreds IF till exempel? Ja, okej, vi har de här förutsättningarna. Vi har en konstgräsplan där. Vi har en halv plan en gång i veckan. Vi har full plan en gång i veckan. Okej, vad kan vi göra rent träningsmässigt konkret då? Om man då tar det och går vidare lite. Är det här liksom för att lyfta lite den svenska ungdomsfotbollen? En liten del av det i alla fall. Eller hur står sig den svenska ungdomsfotbollen i sig? Svensk ungdomsfotboll överlag? Ja. Jag tycker den står sig bra. Om vi svarar lite på första frågan också där. Vad syftet för min del eller med mitt företag? Ja, det är väl kanske också att höja breddfotbollen i Sverige, och på så sätt höja även spetsen indirekt. Kan vi ha en högre lägsta nivå, så ökar ju sannolikheten också att vi får fram fler duktiga killar och tjejer. Så är det. Sen när det kommer som till den andra frågan om just ungdomsfotbollen som helhet, så det är klart, allting är ju relativt. Vad jämför vi oss med? Men sett till hur fotbollen har varit i svensk ungdomsfotboll, så tycker jag vi har gjort ett jättesteg de senaste 5-10 åren skulle jag säga. Både i antal arvoderade tränare till utbildade tränare, antalet tränare, faciliteter. Det är enormt mycket mer konstgräsplaner som nu är tillgängliga och även bra sådana. Mm. Inte bara de här dörrmattorna som det var i början. Och även inomhus konstgräsplaner har också börjat komma rätt många nu. Så att vi som bor här uppe i kalla Sverige, det behövs. Mm. Och bor man norrut så behövs det definitivt. Jag tror framförallt mycket handlar om kanske också inställningen. Alltså drivet att hela tiden vilja bli bättre utifrån ett utvecklingsperspektiv. Ska vi ta ett konkret exempel så vet jag, vad kan det vara, 2015, Malmö FFs ungdomslag möter Real Madrid i den här Youth League. Match som Malmö vinner med 1-0. Och det är ju lätt att liksom tänka, shit, vi slår oss för bröstet och herregud vad bra vi är. Men jag vet ju att dagen efter så satt de ner och sa att ja, vi vann matchen, det är jättekul, men
fotbollen och prestationen är inte i närheten av vad vi vill och vad vi känner att vår vision är. Och där någonstans har de ju också bestämt sig för att vi ska vidareutvecklas. Och det i sig driver ju Malmö FF som klubb, det driver ju de lokala klubbarna i närområdet och svensk fotboll framåt. Det tror jag är någonting som har utvecklats enormt de senaste åren. Just det här att prestation, utveckling, utbildning det är liksom mycket, mycket viktigare idag än vad det kanske varit för när det var mycket mer prestige att vinna en ungdomsmatch i pojkar 12 eller flickor 13. Det är jätteintressant att ta upp det, för det är ju jag som står lite utanför och tittar in. Liksom. Det får ju ofta se de här diskussionerna kring prestation mot utveckling. Att man måste kanske ha lite prestation för att få upp, för att få spelare motiverade att ha något mål, att försöka nå det. Man kan liksom inte alltid förlora, även om man spelar bra och utvecklande. Hur ser du på det där mot prestation mot utveckling och hur man jobbar kring det? Så jag tycker det är bra att det finns en debatt, för jag tycker framförallt att debatten missuppfattas och egentligen från båda parter. Jag tycker inte att den ena sidan som pratar om att låt barnen tävla, de räknar ändå resultat. Alltså, jag säger inte att de har rätt, men jag säger heller inte att de som står i andra hörnan och pratar om att vi behöver inga tabeller, vi behöver, alltså någonstans ligger nu sanningen där mitt emellan. Låt barnen tävla, definitivt. Låt barnen få göra det, men framförallt låt dem få göra det i en trygg miljö där liksom det inte är en massa skrik från föräldrar, låt det inte vara en massa press och stress från tränare. Och sen är det också skillnad på att försöka vinna och tävla på rätt sätt, om jag nu får uttrycka mig så. Gör man det för att vinna matchen där och då, det är alltså ett kortsiktigt tänk. Eller är det ett utbildande sätt man försöker vinna matchen på, och alltså då ett långsiktigt tänk. Så det är väl där någonstans min åsikt ligger i det hela, så att säga. Men om man då tar, vi var inne på det lite grann, men att vad man kan göra bättre i Sverige. Men är det något mer då du vill att utveckla där, vad liksom, vi kan göra för att ungdomsfotbollen ska bli ännu bättre i Sverige? Ja, nu har jag suttit här och hyllat svensk ungdomsfotboll, och den är mycket bättre idag än vad den var för. Så är det. Sen är det fortfarande så att vi är ju inte någon världsetta när det kommer till ungdomsfotboll i världen. Va? Men det är många faktorer. Den enkla förklaringen varför vi är där vi är, ja, det är ju en ekonomisk faktor. Och det kommer det nog alltid vara. Vi har vår plats någonstans som medlem i fotbollsfamiljen, att vi är en liten nation jämfört med många av de här stora, Tyskland och Italien och Frankrike och Spanien och allt vad de heter. Sen finns det alltid saker som talar emot. Vad är det som säger att vi inte kan lyckas jämfört med länder som Belgien som har nästan identiska siffror i antal invånare och antal utövare inom sporten? Ja, det är klart att vi kan säkert göra jättemycket, men där finns också saker som hämmar oss, som den ekonomiska faktorn. Jag tror framförallt det som jag sa till dig innan, Alex, att bara synen på hur vi ska gå vidare för att närma oss toppen, att det är långsiktigt. Det är liksom inte en VM-final vad som händer med pojkar och flickor 12-13, utan det är slutprodukt som är det intressanta. Bara där tror jag att vi kommer liksom ta jättesteg här nu de närmaste åren. Jag tycker någonstans vi har börjat se en del, kollar du här nu, vad var det, 2018 senaste mästerskapet, att vi ändå liksom, vi står upp väldigt bra mot många nationer. Jag tycker att även här nu när man har kört Nations League här nu under året, att det är mycket mer taktisk flexibilitet i våra landslag, även på internationell nivå, än vad det har varit tidigare. Innan har det kanske varit mycket mer en rakare, tydligare 4-4-2 och lite mer så här passiva och kontra. Medan nu så vet man att okej, de här bygger på 3, då kan vi pressa dem på ett visst sätt jämfört med vad vi brukar göra och så vidare och så vidare. Så att utvecklingen går framåt. Sen kommer vi alltid vara där någonstans där vi är i hierarkin ändå av de förutsättningar som vi har i form av ranking i våra klubbar, ekonomi, antalet arvoderade tränare jämfört med vad det är i Spanien.
Det är väl lite det som är tjusningen också. Yeah. Att det är som det är och ändå ska, kan vi rubba dem ibland. Liksom. Ja, nej, men exakt. Men om man då vänder på det lite. Vad tycker du andra länder borde titta på Sverige och säga det här gör ni riktigt bra. Det här borde vi ta med oss också. Mm. Nej, men då kan vi gå till de mjuka frågorna igen. Delvis i alla fall. Att jag tror ju att växa upp i ett land som Sverige och få sin fotbollsutbildning här är ju det är mycket tryggare. Du har mer tålamod och får säkert fler chanser att lyckas än vad man kanske får i andra länder. Där risken kanske är mycket högre för att man slutar i tidig ålder. Ska man kolla lite mer sportsligt så tror jag att vi som nation är väldigt duktiga faktiskt på organisation och struktur. Det kanske låter tråkigt men det är ju inte bara utanför planen och inför match och träning utan det är ju faktiskt taktiska saker också. Mm. Och det är väl därför lite som jag anser att vi kan slå länder som Tyskland och Italien i vissa matcher. Jo, men om då vi har några yngre killar som, eller tjejer som vill bli tränare, vad har du rekommenderat för dem? Att, hur ska de ta sig in? Liksom, var ska de börja någonstans? Nej, men framförallt om de letar efter klubbar och tränarjobb så finns det tusentals. Det är bara att kontakta den klubben du är intresserad av nu för tiden så finns det jättemycket information på klubbarnas hemsida och sociala medier. Ta kontakt med dem, berätta vem du är och säg att du är intresserad av att komma i kontakt med ett lag och få börja träna. Om du redan har kommit så pass långt att du har fått ett lag, då skulle jag säga att tänk på att du är där för barnens skull och det är deras träning, inte din träning. Även om du har samma ambitioner som jag och många andra har att vi ska bli väldigt duktiga och framgångsrika så är vi faktiskt på en miljö och en plats där det spelar ingen roll just nu om allting är tipptopp och tävling och prestige till 100% utan ha riktigt, riktigt roligt är väl mitt första tips. Både du själv och att barnen har roligt för det är någonstans därför vi gör det. Hade vi inte tyckt varit roligt så hade varken du eller jag kommit dit, så enkelt är det. Se till att ha en tanke med din träning, ett syfte. Idag när vi har träning så vill jag att när vi går därifrån så ska man ha lite mer förståelse på det här eller det här. Det kan vara tekniska färdigheter, det kan vara taktiska färdigheter. Det beror självklart lite på vilka åldrar man jobbar med och så vidare. Men att man ändå har en tanke och inte bara kommer dit och tar det där och då. För det är så lätt att kvaliteten tummas på och det inte blir riktigt så roligt och kul som man kanske vill att det ska vara då. Varken för det eller för spelarna. Sen är det faktiskt så att där är ju föräldrar alltid med i bilden och skapa en bra relation med dem. Det kan inte alltid jättelätt att gå fram och prata med vuxna om man själv är en äldre tonåring eller något sånt. Men se till att någonstans skapa en relation med föräldrarna och förklara att vem du är, vad dina intentioner är och vad vi liksom någonstans tillsammans med klubben och spelarna ska försöka uppnå. Och att de ska kunna respektera och stå bakom det. Så att ni någonstans jobbar tillsammans. Ja, men det låter ju riktigt bra. Det känns ju rimligt också. Så tack så jättemycket Hank för att du var med här idag. Ja, tack själv. Det var jättekul. Tack själv. Du trycker till här framöver med alla sociala medier och inlägg och allting. Ja, tack så mycket. Och om ni vill ha kontakt med Hank så lämnar vi hans länkar i beskrivningen. Både till Fotboll i Stockholm och din egen Instagram framförallt. Ja, så om ni vill nå honom så kan ni väl nå dig där lättast då kanske. Mm, absolut, det är bara att skriva. Och jag tror väldigt mycket på samtal överlag att det finns säkert en tränare på pojkar 9 som kan lära mig saker precis som jag kan lära honom eller henne saker så att samtal, det är bara att höra av sig så svarar jag mer gärna på de frågor som kommer.
Jo, men tack så mycket för att du var med idag, så får du ha en bra dag. Ja, detsamma, tack.